Ja, jag heter Lars Modig, jobbar på nu jobbar jag på landstinget på arbets- och miljömedicin. Förut, för en månad sedan, var jag på universitetet på yrkes- och miljömedicin. Ingen jättestor flytt geografiskt, men arbetsuppgifterna skiljer lite. Jag och Fredrik tänkte prata lite om hälsa i samband med buller. Och jag tänkte inleda lite lätt, och så lämnar jag över det tunga vetenskapliga till Fredrik. Och jag tänkte börja med att visa lite resultat från en rapport som vi har gjort under i år. Tillsammans med bland annat länsstyrelserna här i Norrland. Det heter Miljöhälsorapport Norr 2013 och är som en fördjupning av den nationella miljöhälsorapporten som har kommit ut, som gick ut 2011. Och där vi fokuserar lite på barn och barns miljö. Vilka som ligger bakom miljöhälsorapporten, det kanske ni vet allihopa, men det här är egentligen ett initiativ från Socialstyrelsen från början, som de har kört tillsammans med IMM, Institutet för miljömedicin. Den har gått ut två gånger till barn, en gång 2003 och nu då 2011. Nationellt då, så har vi valt att gjort en fördjupning på Norrlandslänen, och det är Norrbotten, Västerbotten, Jämtland och Västernorrland. Och som sagt, det har varit ett samarbete mellan länsstyrelserna och yrkes- och miljömedicin på universitetet och Norrlandstingen. Så här ser den nationella rapporten ut som man kan ladda ner. Syftet med de här rapporterna, de är ju flera kan man säga. Ett är att man ska ge någon sorts underlag för prioriteringar inom miljömålsarbetet bland annat. Men också för att fokusera på barns hälsa och miljö. Och också möjliggöra en sorts uppföljning. Det här är ju som en enkät som har sett likadan ut då från mellan de här två gångerna. Så det finns liksom chans att följa upp och titta. Samtidigt är det ett jättebra tillfälle att komma ut med kunskap. Alltså de här rapporterna, både den vi har gjort lokalt och den nationella, är en väldigt bra kunskapssammanställning inom en massa olika områden som rör miljö och hälsa. Man ska komma ihåg att det är en enkätstudie, alltså en tvärsnittstudie. Man kan inte ha den här för att svara på någon orsakssamband. Och jag kommer också visa en del bilder där vi har ställt en del frågor. Då. Men de visar då framförallt hur ser det ut just nu. Så det är en tvärsnittstudie. Barn är unika. Det är därför man gör sådana här studier och försöker trycka på det här. Det finns ju några, nu står det tre viktiga faktorer där är unika för barn. Men det är för att jag hade den här bilden tidigare och pratade om luft. Nu har jag lagt till en fjärde, den tredje punkten där. Där det står att barn behöver mer sömn och längre återhämtning än vuxna. Och det är viktigt att komma ihåg. Men annars brukar man prata om att barn skiljer sig från vuxna, de har snabbare utveckling. När vi pratar om luftföroreningar till exempel, så vet man att barnen växer snabbare, de andas mer luft per kilo kroppsvolym. Så deras dos och exponering är mycket högre än vuxnas. Och de har ju också det här barnspecifika beteende som man brukar prata om. Att de kan, när det gäller till exempel förorenad mark, så brukar man ju prata om att vissa barn äter mer jord än andra till exempel. Men när det gäller luftföroreningar och buller så handlar det mycket om att barn inte kan välja själv vart de är. De kan inte aktivt undvika att vara i en bullrig miljö till exempel. Utan det är ju någon vuxen som bestämmer åt dem. Så det är det viktigt att tänka på det. Det var här lite kort om urval och svars. Frekvens. Den här enkäten gick ut då nationellt till 200 barn i varje län i de här tre åldersgrupperna. Så det är 200 enkäter till varje åldersgrupp inom varje län. Och man har frågat barn, eller föräldrarna till barn som är 8 månader, 4 år och 12 år. Om vi tittar här i Norrland så har vi gjort, jag gick ut det här grundurvalet, gick ut i alla länen, men sen kan man välja att göra förtätningar. Och det kanske är några representanter från kommuner här som har varit med och gjort det. Så man kan gå in själv och köpa till extra enkäter om man vill, för att stärka urvalet. Så att säga. I Norrbotten gjorde länsstyrelsen det för hela länet, gick ut och förstärkte. I Västerbotten var det, om man nu kommer ihåg rätt, så var det kommunerna Dorotea, Lycksele, Umeå, Vindeln och Vilhelmina som köpte till extra enkäter. I Jämtland och Västernorrland så valde man inte göra det. Men jag kan bara säga att 2015 kommer det gå ut en enkät till vuxna, alltså en miljöhälsoenkät vuxna. Då. Så där kan ni ju, om ni är peppade, gå med och betala lite extra och få mer enkäter. Det där kommer man att behöva bestämma nu under januari, tror jag, om man vill vara med eller inte. Så här såg det ut i vårat område då. Det gick ut som sagt 200
enkäter i Västernorrland, Jämtland, Västerbotten i grunden då till de här tre åldersgrupperna. Och så ser ni här Västerbotten och Norrbotten valde att förstärka en del. Svarsfrekvensen var 52%, som är väl inte jättebra, men det är så det ser ut nu när man gör enkäter, ska jag vilja säga. Så totalt fick vi väl ihop en 3,500 svar egentligen för Norrbotten, eller för Norrland och Norrbotten, Västerbotten, Jämtland och Västernorrland. Vi har i vår rapport gjort lite olika jämförelser för att titta. Vi har försökt jämföra Norrland och som vi kallar det med övriga Sverige. Det är liksom en av idéerna när man gör en sån specifik rapport. Finns det några skillnader som kan vara värda att lyfta fram? Sen har vi kollat där det gått, har vi jämfört länen, men ofta vi har inte så jättemycket enkäter, så det har inte gett så mycket. Utan det mest mot det nationella, och sen har vi försökt jämfört kust och inland. Och för vissa frågor kunde vi också jämföra för 2003, alltså svaren från 2003 års enkät. Så här ser den ut, kapitlen. Jag tänkte bara visa det nu innan jag hoppar in på buller. Det är 10 kapitel som vi har skrivit då, 17 medförfattare. Ett som handlar om allmänt hälsotillstånd, vi har ett om allergi, astma, inomhusmiljö, ja, buller till exempel som Fredrik har skrivit här, luftföroreningar och solljus, dricksvatten. Och så har Länsstyrelsen också en liten avslutning på rapporten. Den ser ut så här och jag har bara med ett ex, men det går att laddas ner sen också från olika hemsidor. Om vi tittar på buller då. Bullerkapitlet i den här rapporten. Så det här är en bild som sammanfattar egentligen huvudslutsatserna av allt buller. Det var ju ganska mycket frågor om skolmiljö och sådär. Jag tänker visa några bilder till sen som relaterar mer till omgivningsmiljö. Men det man såg, det var när det gäller hörselnedsättning och tinnitus, som kanske är det som många tänker på när det gäller buller, så var det ingen skillnad i förekomsten bland barnen här i Norrland om man jämför mot övriga Sverige. Så det var en 5% av 12-åringarna som rapporterar att de har haft någon episod med tinnitus sista 12 månaderna, tror jag. Det som också syns tydligt är att skolan är främsta bullerkällan. Det är där barnen störs mest av buller från sina kamrater. Och det som man också lyfter fram i den nationella rapporten, det är att det är ganska många, eller en ökande andel av barnen som fortsätter exponeras på buller efter att de kommer hem från skolan då, genom att lyssna på hörlurar till exempel. Och det ser man väl som lite alarmerande då, eftersom man behöver vila hörseln efter en ansträngande dag på skolan. Om vi går lite mer in på de frågorna som rörde omgivningsbuller då, så en fråga var ju om man bodde nära en trafikerad väg. Och det här är resultaten från den nationella enkäten. Och det visade sig att 28% av de barnen i alla ålderskategorier då, som tillfrågades, sa att de bodde i ett flerfamiljshus. 28% av barnen som bodde i flerfamiljshus bodde nära starkt trafikerad gata, järnväg eller industri. Och 13% av barnen som bodde i enfamiljshus bodde också nära en högtrafikerad gata eller järnväg eller industri. Sen frågar man också om man hade återkoll, man hade sovrummet i förhållande till den här vägen, och då svarade 14% av barnen i flerfamiljshus att de hade sovrummet vänt mot en starkt trafikerad gata. Och som ni förstår så är det framförallt föräldrarna som har svarat på det här. 12-åringarna har svarat på några frågor själv. I den nationella gjorde man också en sån uppdelning av de här frågorna. De blå staplarna är om man har något fönster i bostaden mot en starkt trafikerad gata, järnväg eller industri. Och de röda är om man har sovrummet mot motsvarande då. Och så man delar upp det på byggår. Och det de trycker på i nationella rapporten, det är väl egentligen det här, att det ser ut som att andelen som har, i alla fall som bor i flerbostadshus, som har ett fönster mot en starkt trafikerad väg, verkar öka. Och det ligger väl kanske i linje med den här förtätningstanken som genomsyrar mycket av samhällsplaneringen nu då. Att man bygger närmare, det är svårare att hitta mark som man tenderar att bygga mer bullerexponerat. Det här var ett mönster som man inte såg på samma sätt bland småhusen då. Om vi tittar just ut i Norrland, där har jag inte gjort den här uppdelningen på byggår, utan tänker bara visa lite deskriptiva siffror. Det här är de andelarna som säger att de har ett fönster mot en större gata eller trafikled. Det här är 12-åringar och 8-månaders barn. Om man jämför Sverige och Norrland, alltså hela Norrland och alla länen mot övriga Sverige, så ser ni att det är ganska lika, ungefär 10%. Tittar vi bland 8-månadsbarnen så ser ni att det är lite högre i Norrland jämfört med övriga Sverige.
Men som sagt, det är inte så ett jättestarkt material, så allt, det går inte att säga att det här är statistiskt säkerställt, utan man får med sig på tendensen. Det som ni också ser är att det är fler personer i Norrlands inland, eller inlandet, som säger att de bor nära en starkt trafikerad väg än vad det är på kusten. Och det kan man nog säga att det är lite som man frågar får man ju svar. Det är klart att det är ju relativt som är en stor väg. Och det tror jag förklarar mycket av det här. Om man tittar på andelarna som hade sovrummet mot större gata eller trafikled, så ser det ut så här. För 12-åringarna var det på samma sätt som ovanför, ganska lika mellan Norrland och Sverige som sort då. Men vi ser den här skillnaden mellan kust och inland. Och bland de mindre barnen ser ni att det var också ungefär lika mellan Norrland och Sverige. Men det tenderar att vara lite fler som säger att de bor nära, att de har sovrum på större gata bland de yngre barnen. Det kan man ju också tolka som att det är bland de yngre barnen, de kanske bor i nyare, nybyggda hus och lägenheter då. Det är därför man ser det här mönstret. Ja, är de besvärade då, buller från omgivningsmiljön? Det här är också en bild från den nationella rapporten där man har frågat om besvär och buller i hemmet och sen listat några olika källor. Och då ser ni här att det är ljud från andra barn som är det stora bekymret då, om man tittar på de här staplarna. Sen om man tittar här på vägbuller ser ni att det kommer väl på en andra plats ungefär i den här bilden. Och det de lyfter fram är här att i den nationella rapporten så ser man en signifikant ökning i andelen som uppger vägtrafikbuller från enkäten 2003 till 2011. Så det är då ett besvär som har ökat över tid. Och tittar vi på samma resultat för Norrland. Vi kan börja titta på de här gröna staplarna. Det är sådana summa staplar. Så här är då frågan om du tänker på de senaste 12 månaderna i närheten av ditt bostad. Hur mycket störst eller besväras av buller från vägtrafik? Om man då jämför de här två, man säga, Norrland mot Sverige, så ser ni att det är lite fler i Norrland som säger att de inte störs alls av vägtrafik då, jämfört med övriga Sverige. På samma sätt ser det ut om man tittar på 8-månaders barnen. Det är lite färre här. Men mönstret mellan åldersgrupperna är samma. Det är fler av de som är 8 månader som besväras av vägtrafik jämfört med 12-åringarna. Vilket också skulle kunna peka på det här som ni såg i förra bilden. Att man börjar, alltså nybyggda hus byggs mer exponerat för vägbuller. Och min näst sista bild. Det här är frågan om upplever du att buller i eller närheten av bostaden stör dig så att din sömn har försvårats eller hindrats de sista 12 månaderna? Och här ser ni också, man kan ju titta på de 12-åringarna, så säger majoriteten nej, aldrig, det är inte aktuellt. Så de verkar inte vara besvärade. Tittar man på barn som är åtta månader, så ser ni att det är ganska många som säger så också. Men det är en större andel här som säger att de ibland är besvärade vägtrafikbuller så att det stör deras sömn. Det här går inte heller, om jag inte ljuger nu, testa och säga att det är någon signifikanta skillnader, men jag tycker ändå att det finns en tendens som är väl värd att gå vidare med. Sammanfattningsvis då, innan Fredrik får komma fram, det tycker jag är att skolmiljön verkar vara största källan för buller bland barn i Norrland, om man tittar på vår rapport. De yngre barnen tenderar att bo mer exponerat enligt deras föräldrar. Och föräldrarna till de yngre barnen anger oftare besvär också jämfört med de lite äldre barnen. Ja, vi har en massa fina bilder i den här rapporten också från Tom Juslin på VK. Ja, då är jag klar.